طول الثلاث اخوي نسير لس وبي فرون ونيد سدر من ستريت ملتبليكا هونر نا سم نسير هارنا دو بلي 3 ملتبليسر من نيجاتيف 3 وسن 2 وسام ساكار ات نول وسن نيجاتيف ات سن نيجاتيف 3 فرطفارن فروغان ار هور اندرس دن فرشتا فاكتورن سم نسير هار دهار ات فرشتا فاكتورن دن منسكر مي ات Vi behöver inte skriva den, den minskar med ett bara. Jaha. Den minskar med ett. Och B, hur ändras produkten? Om vi säger här, den ökar med 3 istället. Som ni ser här. Från 9, addera med 3, 6, addera med 3 igen, 3. Addera med 3 igen. Det är 0. Addera med 3 igen. Så det måste vara 3 här. Så det måste, den ökar med 3. Och kanske det är lika bra att skriva minskar med 1. Här ökar istället med 3. Vad bör negativ 1 multiplicera med negativ 3 bli om mönstret fortsätter? Det måste vara 3. Vad är negativ 4 och negativ 3? Det måste vara positiv 12. C, det ska vara 3. Och här D, det ska vara 12. Positiv 12.